ska du få chokladkaka utav mig. Men var inte som den. Vad är det där? Det är chokladkaka. Så god. Det är gjord från ett traktordäck. Det är som gjord för traktordäck. Det kommer jag lägga på en symbol. Nej, nu tar vi inte det svarta rummet. Så det är rosor och getingbonor överallt. Precis när intro skulle komma och man skulle gå igång och bara... Då går man ur. Då drar man sig ur. Får jobba med. Måste jag dra mig ur? Nej, kör på. Här ska borsten. Hör du tornskräcken? Är det en fågelsort? Mm. Det är saluförehinden som kommer. Den skränar som en skruv. Det är en tall som har gått av. Jaha du. Är du ensam? Badar du mycket här? Här har jag badat, ja. Här. Jag såg en liten... Här nere, här baden. Här åker alla skräddarna runt. Vet du vad skräddarna är? Ja, det är en sån som syr i knappar. Mm. Man sitter som... går så här på vattnet. Jag har en skräddare, ja. Ja, den skräddaren, du satt. Jag tar väldigt mycket stora träd. Den här stora träd. Bäven. Men vissa av dem blir ju små muffar och... huvudbonader, även kallat bäverfittan i folkmun. Jag skulle aldrig ta en sån sak i min mun, men jag vill ändå få det sagt, därför att det är ingen som inte säger det. Det är inte ett sånt program som vi säger. Nej. Så i. Det var fint att få se det här. Det var fint att få komma ner här. Så här stod ju James Dean i Östromeden. Eller jätten, eller vad heter det? Nej, det var ju den andra, va? Ja, där oljegubben. Han som har spegelvänd. Ja, det där påminner mig om en rolig historia. Om den fina officeren som tappade monokeln när han var på fint party. Han var känd för att aldrig någonsin tappa fattningen. Så han fick ju höja på ögonbrynet för något litet lustigt, en lustifikation, varpå han tappade monokeln. Och hela salongen häpnade och undrade, hur ska detta gå? Ska han tappa ansiktet? Han tittade inte ens ner, han bara tog foten och krossade den och tog genast upp en ny. Hela tabernaklet var... fick som tid. Nej, men se. Det är nu jag ska stampa sönder dem där. Ta fram... ett par nya. Ja, en pingsne. Kanske ta
tappar han pingsnen. Det finns en visa. Du som är så musikalisk. Vad snällt sagt. Kan jag kalla dig Rosa? På barn. Mm. Fnatta på gamle fnatten. Ibland så susar sniglarna i fatten. Det är någonting med pingsne där. Jag kommer inte ihåg det. Nej. Och ibland så susar sniglarna i fatten. Fnatta på gamle spatten. Vi ska fara fram som tosingar i natten. När hästen går i sken tappar jag ibland pingsnen. Och ibland så susar sniglarna i fatten. Kan du berätta det här för mig? Jag har aldrig tvivlat på mig själv. Som konstnär, vad fan? Som skådespelare. Aldrig. Ja, just det. Men det är mycket roligare på Järgårds. Just det. Jag har aldrig tvivlat på mig själv som skådespelare. Som person, ja. Men icke som skådespelare. Nej. Det har aldrig funnits ett tvivel. Ja, det är ju hemskt då, när man hör det så här när jag säger det. Men det är faktiskt sant. Ja. Ja, jag har aldrig tvivlat. Materialet, det kan ha varit på ett annat sätt. Det är ingen idé att jag gör hans röst. Det är bättre att du gör det som kan det. Men visst är det en fin historia. Jag har aldrig tvivlat på mig själv som skådespelare. Jag har tvivlat på mig själv som människa däremot. Och det är ungefär samma sak. Så det är lite... Det är lite grunt. Nu åker vi till nästa bordell. Det är också någonting som jag tycker är fruktansvärt nu för tiden. Nu var det där kanske inte så dåligt. Men de här som sjunger, det är som om de har precis vaknat eller ska gå och lägga sig. Mm. Det ska vara lite släpigt. Och jag förstår ju, jag är inte dum i huvudet, utan det är för att de tycker att det är cool. Jag kan liksom inte ens härma det, för då får jag sura uppstötningar. Jag får såna här konvulsioner i magtrakten och kräkbehov. Jag försöker alltså sjunga, och det kommer på engelska språket och på svenska språket. Ni vet vad jag menar. Som om de har somnat i sobrilbaljan. Det är liksom cool. När jag hör det, nu byter jag inte kanal, jag slår sönder radio. Och då är jag ändå mycket och fin, jag säger till dig. Kom, får jag kameran jävligt, ska jag filma det här. Där tror jag. Här. 500 år har en jävel växt, och sen dör den 500 också. Nu har den dött 300, så nu är det 200 år kvar. Förstår du? Och som jag har försökt att få de här jävla skogsmänniskorna att begripa att jag ska göra fint här. Det tar sån tid att få ett beslut. Herregud. Man gör inget annat än rätt. Naturen uppe är också. Och växtodling sån här ekologiskt gör jag också. Jag är ju naken när jag sår för fan. Det var en jävla massa getingar här igår. Borta? Ja, där är det. Där kommer de så där. Ah, 1, 2, 3. Där fick jag 1, 2, 3. Stack de med? Mm. Ja, då får man ju nästan räkna här många man. Var inte så farligt. Och sen en här nere också. Det är för att det är kvar det jävla boet. Satan i gatan, vad ont det. Jag får ta salubrin på. Som mamma sa.
ond som fan. En liten rackare. Och sen en bär. Det var värt. Aj, det kom den. Du kunde äta upp maten, höll jag på. Malen. Man vill ha snyggt när man kommer. Man ska städa lite. Mm. De lämnar en stjärtar i kissarna när man trampar snett. Det var när jag trampade snett som allting hände. Förlåt? Nej, jultidningar! Ja då, Kronblom, Åsa, Nis och alla är där. Ska inte ha. Nej. Kom tillbaka till påsk, säger de. Då har vi också samma repertoar. Nej, jag har inte tillträde här. Jag har inte lägg. Immunitet. Är de som fan? Vad fan ska jag göra med de här jävla? De har ju också sitt. De har ju sin pension att tänka på. Deklaration. Nej. Nu skiter vi det här, va? Jag ska gå och ta de rackarna med en tång. En och en. Knipsa bort deras kissetottar.